Det är så här, så ät mitt bajs, alltså det är riktigt jävla nedvärd. Som getting fucked. Tribaloski, what you doing? Gå på hjälp. Oh, yes. Sharonas. Det är så man kör, mannen. Har du en blå sniper? Ja. Nej, vad fan vad... Hej, det finns ju autosniper. Jag sorry, grabb. Och jag hängde med, jag ska döda sånt. Jaha, problem. Nice. Hjälp Robin då, för nice helvete! One. Nice! Hallå, Liva! Lefta, lefta, lefta boys, lefta! Lefta, lefta! Kolla nu pickan. Alltså, vem tror han tar ner på? Jag har fan 6 kills på det här. Get the fuck off my dick, bitch! Get the fuck off my dog! Vänta, Sean, Sean, disrespekta, hoppa ner bara, hoppa ner, ta självmord! Oh. Nu kan du ta självmord, nej, alltså. Ta självmord nu, ta självmord. Benne, crawl i back. Vänta, jag ska gå och ta en snack. Pusha mig då, pusha mig. OS. Du tar i 1v1. Är det någon som vill skriva? Åh, jag träffar han bakom honom. Hallå, jag ska på bio, vi ses senare, hejdå. Hejdå. Nej, ni är klara då. Jag vet inte om jag ska dra på mig. Jag ska dra på mig. Jumani. Upp till en dörr och spänna så här. Kul att man ser. Alltså jag kommer dö om 10 då. Let's go. Kasta grenades. Va? Vänta, vi behöver hjälp. Boom. Bara papp. Shit. Bara vi 360, boom, 360. Bara bap. Clap. 360. Clap. Clap. Anneli clap. Anneli clap, Anneli clap. Let's go! Force in. Någon är en samsung skad. Oh! Hallå? Vi fan inte. Hallå? Vänta, hur damen inte har du där? Oh. Think you can kill me? Ha, you're dead wrong. Window. Windows XP. Det är en kvar sån. Invincible, by the way. Jag fucking såg han. Där är han. Jag får honom. Ja. Igen. Oh shit. Oh wait, what? Wegg, wegg, wegg. Wait, what? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, yeah, oh my god. Alltså, easy carry, yes. Two kills.